Tja! Välkommen till den här videon och till min kanal. Om det är så att ni är ny här och ni har aldrig sett någon av mina videos förut, så bör ni veta att mina videos handlar om gym, parkour, freerunning och tricking. Ja, och lite andra små grejer också, men det är oftast det som är liksom så här centrala innehållet av mina vloggar. Den här videon kommer handla om tre olika saker. Det första är när jag var och tränade med några av Norrköpingsfolket. De är skitbra på att dricka. Så ja, nu får ni se det här. Darling you send me, I know you send me. Darling you send me, I know you. Det andra är när jag och Wilmer tränade lite vägggrejer, eller tränade. Det var skitsent och vi typ flummade runt och det var det här som hände. Det här ska heta vägggrej skit. Är det något? Hur högt? Jag vet inte, högt som satan. Ja, hej, det var bra ju. Så jag tänkte, men det kändes ganska nice.
Nej. Med det här benet. Ja. Uppkick med den. Dra det benet. Ja. Ja, exakt. Kör åt andra hållet. Ditt kickhåll egentligen, alltså ditt ordentliga riktiga kickhåll. Du drar ju kicken med höger, ja, inte med vänster. Alltså. Jag är trött i huvudet. Fattig. Jag tänkte, alltså tills nu så var också så här, jag bara, men det är hans kickhåll. Jag bara, nej vänta, det är inte hans kickhåll. Det är inte ens min kickhåll. Det var det jag snackade om innan när du bara, ja, jag ska kicka så här. Nej, du sker inte. Vänta lite. Jag orkar inte, jag kommer kissa på mig så otroligt mycket. Hey, what? Det luktar så bra. Shit! Hej, där igen! Ja! Det var ju sykt. Jag skiter där. Vad gör du? Där. Sen vrider du ut det. Shit, vad snabbt. Hur hittar du vrider ut? What? Du kör på väggen. Gör en frontflip ut ur den. Jag börjar glida innan jag kan inte rolla. Vänta. Jag vet. Snabbt tillbaka. Kicka typ tillbaka. Jag har sett grejer göra det här. Nu ska vi se. Kolla in det här. Look at me, Marsha. No, okay. Shit, this looks so bra. Shit, so loud. Fattar inte, det går så snabbt ner. Man hinner inte tänka. Larmet går om 20 minuter, vi ska plocka ner nu. Och det tredje är att om det är så att ni vill lära er några parkour-grejer så har jag börjat göra tutorial. Eller jag har i alla fall lagt upp min första tutorial på det här avskola-tricket som jag kallar för Heady, tydligen. Strunt samma. Så om ni vill lära er det, kolla in... det här länken där nere, eller ja, där. Ni vet, där uppe kan ni också kolla. Där eller där, jag kommer inte ihåg vilken sida det är på. Men någonstans där, eller länk där nere på Heady. Eller så är det bara att kolla in på min kanal, gå in på spellistor och kolla på tutorials. Och sen så kollar du på det senaste, så blir det nog bra. Just det, glömde jag nästan. Jag ska åka till ett annat land. Nästa vecka. Vilket land kommer jag inte avslöja just nu. Ni får isa det där nere istället. Och jag hoppas på att få typ feta bilder och feta klipp från det landet. Om det är så att mitt knä håller. Vilket jag vet inte riktigt just nu. Det gör ganska ont. Och jag har tagit en lugnt med träning den här veckan. Men oavsett vad. Så vet ni att det kommer komma najsiga videos. Hoppas jag. Inom en snar framtid. Några vloggar i alla fall. Ni vet exakt vad ni ska göra, likea min video, dela min video och om det är så att ni tycker det här är något vettigt jag håller på med så subba till min kanal. Så ses vi alldeles snart igen. Ha det bra så länge, hejdå!